Jag har funderat på det ett litet tag, men det verkliga beslutet kanske lite mer efter Fed Cup. Till viss del efter Australian Open, och sen byggdes det på lite som en konfirmation efter Fed Cup. Känslan när jag spelar, känslan runt om, träningsbanorna och så här, inte riktigt vart detsamma som det behövs för att spela på den absoluta toppen. Och då känner jag också att det inte är riktigt någon idé att göra någonting halvdant eller bara till 70-80%. Så då tog jag beslutet efteråt. Ja, för det är skillnad mellan tanke och beslut. Har du hunnit sjunka in att du faktiskt ska sluta med tennis? Ja, det har det. För mig har det gjort det. Men det är klart en nyhet för många andra. Och jag tror någonstans så behövs det tid för mig själv och verkligen att det ska sjunka in. Och det kanske är först om en månad eller två som man verkligen förstår att det är över. Nu är det mer bara skönt att ha sovmorgon, och det är skönt att inte ha något planerat. Framförallt att slippa räkna ner dagar innan jag åker igen och behöver lämna. Jag kan ringa till min familj och säga ska vi ses en eftermiddag eller så här. Så det här spontana är just nu väldigt skönt, men det kommer ju också plana ut, och då tror jag saknad och sådana bitar kommer komma in. Vad skulle du säga att tennisen har gett dig, för den har ju präglat hela ditt liv? Ja, jo, men så är det. Det är så svårt att sätta ord på den frågan, för att det har verkligen varit mitt liv. Egentligen redan från 5 års ålder när jag höll racket första gången så har det ju varit tennis för hela slanten. Mina föräldrar tog beslutet att flytta när vi var 11. Min bror var 13. Och sen spelade jag i Kalle Anka Cup och det började där. Vidare till Salk Open och sån här resultat som är bra att vinna när man är i Sverige och junior. Började tennisgymnasiet runt 15 års ålder och började spela på heltid där egentligen när jag kom med i Team Twilfit, som det hette på den tiden. Så att jag har fått vara med om en galet cool resa, och det var lite som jag sa till dig tidigare att jag nästan mest tacksam att ha fått göra den här resan. Få vara med om så många härliga minnen, spela på de största arenorna och fått resa världen över, träffa folk världen över, kulturer. Lärt mig otroligt mycket om mig själv. Så det är rätt häftigt att titta tillbaka på när man egentligen bara är 31 år. Vilka är de starkaste sportsliga minnena, skulle du säga? Som senior, jag tycker det var otroligt häftigt förra året naturligtvis att gå till semi i Paris tillsammans med Flipkens. Så dubbel skulle jag säga, semin i Paris och verkligen finalen med Kiki Bertens i Singapore. Det var också en otrolig upplevelse. Hela den veckan var egentligen bara... det var svårt att titta tillbaka på. Det är nästan så att man undrar om det hände. För vi gick lite på moln och det gick verkligen vår väg nästan ända in i mål. De två sticker ju verkligen ut som dubbelresultat. Singel såklart Båsa. Sjukt coolt att vinna på hemmaplan och få uppleva det. Drömmen blev lite sann där, att få sträcka upp armarna i luften från att jag gått och drömt om det sen liten knatte från Kalle Anka Cup då. Men sen är det lite så, titlar och vinster är ju en grej, men det är ju hela resan som är det stora. Så det är den som jag verkligen kommer ha med mig, och alla människor man får träffa på vägen. Och men just det här med att sätta upp målsättningar och nå det. Nya målsättningar hela tiden, vara i bubblan. Egentligen bara satsa allt på en grej och bli så bra som möjligt. Det är en ganska unik sak att göra, men också fascinerande att ha fått vara med om. Och nu när man kan steppa utanför den bubblan och titta lite med andra ögon, så är det... Man är nog en rätt märklig människa egentligen, att man kan satsa så hårt på en och samma sak i så många år. Det krävs rätt mycket disciplin och envishet. De här målen du pratar om har du satt till stor del upp själv, men du har också gjort det tillsammans med andra människor. Vilka är de personerna som har betytt mest för dig genom karriären, skulle du säga? Ja, det är också en jättesvår fråga. Det är så lätt att glömma människor som har betytt mycket.
såklart min familj. Kanske den jag skulle vilja lyfta allra mest, framförallt i början, är min bror. Han är 2 år äldre och var i tidig ålder min största konkurrens. Jag ville ju slå han mer än allt annat och psyka han så mycket jag kunde. Men vi bråkade om allt och vi liksom, ja, så där har jag lärt mig väldigt mycket i unga år. Och det var kul att få dela sporten och alla känslor som det innebär med honom. Så att han har betytt mycket. Sen är det såklart mamma och pappa som har skjutsat mig överallt och egentligen gjort satsningen möjlig från tidiga åldrar och följt med mig hela vägen. De har inte varit senare år på så jättemånga tävlingar. Men det är också svårt, tycker jag, har för mycket familj och vänner med när man ska göra sitt jobb, som det har blivit till slut på tävlingen. Men så familjen sticker ut naturligtvis. Erik Ullsten har varit med egentligen från Varbergsflytten. Alltid funnits med både i bakgrunden och framgrunden och allt däremellan. Så han är otroligt tacksam för att ha lärt känna som människa, men också fått det stödet och uppbackningen från honom. Mina sponsorer senaste åren. En viktig person också, absolut, Sami Seppanen i Båstad när jag började tennisgymnasiet där. Tränade så otroligt mycket med Sami och Henrik Holm. Alltså så många timmar som vi slet och men egentligen la upp grunden, la upp en planering, en 5-årsplan la vi när jag började i Båstad. Och faktiskt följde den ganska bra. Till och med till det året som jag gick in på topp 100 så hade vi ganska rätt i de stegen som vi sa att man behöver ta. Så det var coolt att titta tillbaka på den 5-årsplanen 5 år senare och liksom verkligen nästan ha följt den till punkt och pricka. Naturligtvis Mattias. 7 år har vi jobbat ihop på resande fot, men ännu fler år här i Helsingborg och runt, och han har alltid funnits med och stöttat i vått och torrt. Min nuvarande sambo och flickvän Amanda, senaste 4 åren, stöttat i också allt, alla beslut och alla långa resor som hon har varit på. Hon har alltid bara sagt, ja men ska du inte spela en vecka till? Det kanske blir att du kommer in i den tävlingen. Så det är väldigt skönt att ha haft det stödet hemifrån istället för någon som drar och saknar att man ska komma tillbaka. Så hon har alltid sagt, men satsa den 100 000 mer för du kanske får ännu mer tillbaka. Du måste verkligen göra allt. Så att, ja, det är många, många människor som har betytt otroligt mycket på vägen. Och alla har kanske haft olika betydelse i olika delar av livet där man har varit. Så att, ja, men det var i alla fall några få, men det är ju såklart väldigt många fler. Du, en del undrar kanske varför beskedet kommer nu med ett OS runt hörnet. Vad svarar du då? Ja, jag svarar ju egentligen att för att prestera på topp och för att ta sig dit så krävs det enormt mycket tid, engagemang, energi, magiskt många timmar träning på banan. Och jag känner inte att jag har inte det drivet kvar, och jag vill inte göra det halvdant. Och jag tror faktiskt inte jag hade nått det heller, att ta mig till OS med denna känslan. Och sen, jag har spelat ett OS och det är verkligen inte allt. Hade jag känt att jag inte hade spelat ett OS och det här verkligen var kanske kryddan på mosen eller vad man säger, så kanske jag hade känt annorlunda. Men ja, det känner inte för det 100% och då är det inte värt det. När du vänder blad nu, Johanna, och lämnar elitkarriären, vad har du närmast på planen? Vad tänker du göra? Den frågan har jag också fått några gånger nu. Jättesvårt. Egentligen känner jag bara att jag vill landa i det lite. Jag vill inte ha så mycket planerat. Jag vill kunna vara hemma, jag vill kunna vara med på saker. Jag vill kunna säga ja spontant, träffa familj, vänner. Min bror har precis fått en son. Så det känns kul att kunna få vara med lite i hans liv. Och även fast han är väldigt, väldigt liten så är det kul att vara med från start.
Ja, det blir egentligen att planera ett liv tillsammans med Amanda, som vi brukar säga 2.0 börjar nu. Jag ser fram emot det, men jag har egentligen inga direkta planer. Vilken plats kommer tennisen ta i livet framöver, tror du? Jag tror fortfarande det kommer betyda mycket för mig. Jag hoppas att jag får stanna kvar i tennisen på ett eller annat sätt. Ja, i vilken roll är ju svårt att se, men det jag har känt senast är att jag är kanske ännu mer tacksam för sporten idag än för några år sedan, och jag älskar själva idrotten tennis mer, men inte lika mycket när det handlar om mig själv. Så att det är inte så att jag på något sätt känner mig anti och jag vill inte ta upp racket eller vill inte se en tennisboll på nästkommande 2 år. Så är det absolut inte, utan jag kan verkligen tänka mig att hjälpa yngre spelare, vara med på lite resor, om det är någon som känner att jag kan bidra med något. Även i klubb med ungdomar och så vidare. Så jag är öppen för det mesta, men först känner jag bara att jag måste få landa lite. Tack för en fantastisk karriär, Johanna. Ja, nu börjar nästa. Nu börjar nästa, ja. Ja, det ska bli spännande. Jag ser fram emot det. Så att vi får se vad som blir nästa kapitel. Tack så mycket. Tack.